Första bilderna på Tina Nordströms nya gård visar upp renoveringen. Tina Nordström är mitt uppe i en flytt till sitt nya boende. Nu visar Tina upp bilder från gården. Det är en dröm, säger Tina. Tina Nordström, 49, har genom året blivit en av våra mest folkkära profiler som dyker upp i diverse tv-sammanhang. Kocken och programledaren har genom åren synts i Tinas kuckelång och Hela Sverige bakar på TV4. Tina har även gett ut ett flertal kockböcker, däribland Tinas mat och julstök med Tina. Tina Nordström visar upp renoveringen på gården. Tina har fullt upp i karriären med nya och spännande projekt hela tiden. Nu visar hon också upp ett mer privat projekt på hemmaplan. Nämligen en renovering av den inköpta gården utanför Helsingborg. Något som kocken delat med sig av på Instagram. Inlägget har fått en del följare i att spekulera om det är deras nya gård. Vad är det vi skymtar i bakgrunden? En gård, hum, skriver en följare på Tinas konto. Pågår det renovering i nya huset, kommenterar en annan. Även om man inte ser speciellt mycket av gården på bilden, visar Tina upp i en annan video med mattips där man kan se gården i bakgrunden. I en intervju med Amelia berättar Tina om att hon och maken har haft en dröm och att flytta till gården. Det här, gårdiga, stökiga och opretentiösa. Jag har mycket på min lista och drömmer om bin, tuppar, hönor och att odla. På min mans lista står det maskinhallar, säger hon och fortsätter. Att bo i ett villasamhälle är lite mer inrutat, men på gården behöver det inte vara någon preussisk ordning. Nej, jag är en trätoleromantiker och gillar ljudet av trätofflor som går i gruset.